Hit. Hon tog sitt liv efter näthånen. Det handlar om italienska eh, Tiziana som valde att avsluta sitt liv. Eller valde. Det är nog fel uttryck egentligen. Eh, hon hade skickat en privat sexvideo till sin pojkvän som han ut på nätet. Och efter det så blev hon hånad och förföljd. Och det trycktes till och med t-shirts, och koppar och mobilskal och annat med text från den här sexvideon. Hon gick upp i rätten fick betala 200 000 kronor i rättegångskostnader i en rättstvist som hon vann. för att få bort den här videon på nätet. Hon tvingades säga upp sig från sitt jobb. Hon flyttade från Neapel där hon bodde ut på landet och försökte byta namn. Allt för att undkomma den här förnedringen. Men till slut så orkar hon inte mer. I tisdag så tog hon sitt liv på grund hämnd porr och näthat. Jag blir så arg varje gång jag tänker på det, och jag blir så otroligt ledsen. varje gång jag läser om sånt här. Så att, och Det blir jag nu också. Så att Det känns extra viktigt för mig att säga välkommen till er. båda. Katarina Wenstam som har skrivit flera reportageböcker i ämnet kan man väl säga. väl men också den här senaste, Flickan och skammen. Och Emelie Roslund, du har också skrivit om det här i ditt arbete som journalist. Mm, Välkomna hit. Välkomna ja. Ja, i den här boken så handlar det om flera sådana här fall. Du har träffat flera stycken tjejer. Mm. Eh, och Du skriver också om dig själv. Du tycker liksom lite grann vad jag förstår, att det är dags att, att ge tillbaka till alla som har berättat sina historier för dig. Ja, och också att jag vill verkligen liksom ta upp det här eftersom det på något sätt fortfarande är just precis som du beskriver med det här fallet i Italien. Vi har haft fall i Sverige också, mm. där det har gått så långt så att säger har tagit livet av sig på grund av slutshaming på grund av näthat och ryktespridning. Mm. Och att det också alltid är just tjejen som straffas. Men I det här fallet är det ju en kille hennes före detta kille som har spridit bilderna mm. men det är hon som får stå där med skammen mm. och det är väldigt mycket det som, som just flickan och skammen handlar om. Att det att är tjejerna som vi alltid pratar illa om. Mm. Eh, om det sprids bilder eller om det liksom är en tjej som har legat med många eller legat med en eller liksom stått för sin sexualitet eller tar mycket plats eller vad den är så, så är det liksom hon som straffas med att kallas för hora eller slampa eller orre eller mm. madrass eller alltså det finns... Du sa som är ett ord som är nytt för mig. Vad betyder det? Ja, men det, betyder, det, finns, det är lite svårt att översätta till svenska, men liksom horstämpling eller ryktesspridning med sexuell karaktär. Men det är ju också i det ordet som finns ju liksom inbegripet också att det är just mot tjejer det riktar sig. För en slatt är ju en tjej som kallas för Slampa på grund av hur man ser på hennes sexualitet mm. eller hennes påstådda sexuella levande. Mm. För det är ju också det det många gånger är. Det är inte ens sant många gånger. Mm. Det är ju bara är egentligen relevant också. att ja, det är ju hon faktiskt. Får väl, hon får väl ligga med vem hon vill när hon vill. Alltså, det är ju inte men hon någon får ju inte det. Det är nej. det som är hela grejen. Mm. Det, är liksom, det är 2016 och vi tror att vi liksom har någon slags jämställdhet. Men när det kommer liksom till sexuell jämlikhet mm. så är vi inte alls där. En kille som gör samma saker som en tjej mm. han blir Ladd, Player, Hingst, Casanova, Don Juan, Härad, Betäckare. Det finns en positiv ja. liksom, vibb-idé när man ja. säger det. Vad, vad tänker du som också har valt att fördjupa dig här? Hur tänker du kring allt det här som Katarina beskriver nu? Ja, men jag tänker också kring det att det handlar så himla mycket om attityder i det här fallet. Och framförallt att liksom, kvinnans lust bara får finnas ifall den är till för en man. Då är den okej. Okay. Uh, och då får den finnas. Fast den får inte finnas tillgänglig för alla män. Den får inte finnas på nätet. Det får inte vara, det får inte vara för slampig. Liksom. Mm. Det får vara för pojkvännen eller mannen. Precis. Ja, vi satt och pratade här innan vi gick in om mm. fallet Jennifer Lawrence. Som ju, alltså, filmstjärnan Jennifer Lawrence. Där det var någon som hackade hennes iCloud-konto och spred nakenbilder på henne. Mm. Som för övrigt också är så här. Dels är de olagligt. Det är någon som har tagit dem mot hennes vilja. Hon kan aldrig få bort dem. De finns ute på nätet mm. för vem som helst att se på, på miljontals servrar. Mm. Men också när hon... För hon slog tillbaka. Och verkligen så här. Det är inte jag som har gjort fel, det är de som har tagit bilderna som har mm. gjort fel. Men hon ramar också in dig så här, jag var i en relation jag skickade de här bilderna till min pojkvän. Antingen skulle han titta på porr eller också skulle han titta på mig. Och där finns det lite grann av ett problem. att Hon får inte liksom stå för sin egen sexualitet ändå. För, då, mm. för att liksom bli få acceptans så måste hon... Liksom, det är som att hon får vara sexig, men inte sexuell. Mm. Hon, får vara, hon får ta såna bilder om hon gör det för hans skull. Men hon har sagt så skull. Mm. Då, då hade det varit nåt helt annat. Vi har fortfarande så svårt att liksom se på kvinnans sexualitet utifrån hennes egen skull. Ja. Inte för att den Men finns för andra. Du skriver om det i boken, också. Det här med att det är inte bara är män som, tjejmar, alltså som Som snackar skit om tjejer som till exempel har haft sex med flera. Det är även ett problem att andra tjejer gör det. Varför, varför tänker du att det ser ut så? Varför stöttar vi inte varandra? Jag tänker att det handlar, just i de här fallen, väldigt mycket om unga tjejer då i, i liksom, gymnasieåldern, högstadieåldern. Mm. Och där, alltså, när det blir ett sånt här liksom, ett fall av liksom, slut alltså att då handlar det så mycket om att så här, ta sida. Och vilken sida ställer man sig på? Mm. Alltså att, att gå emot strömmen och mm. liksom, skydda den tjejen som blir utsatt tror jag är väldigt svårt i den åldern. För du kommer komma med i det fallet ifall du ja, skrift det... på egen position. Ja, Lite är det som att i den här att vi sorterar upp kvinnor i antingen liksom den fina flickan eller den dåliga flickan, tjejer man bara ligger med eller flickvänsmaterialet eller horan om alla. Så är det också för att positionera sig som kvinna. Så är ett av de mest effektiva sätten inte att bara visa vem man själv är, utan att visa vem man inte är. Jag är mm. inte som hon. Jag skulle aldrig göra som ja. hon. Jag skulle inte ta sådana bilder. Jag skulle inte ligga med så många. Jag skulle inte. Och på det sättet kan man få sig själv att framstå som en liksom finare flicka. Eh, och det är det som jag tycker också är så märkligt. Kan vi inte liksom bara förstå att man kan vara både och i samma person? Mm, mm. Att alla människor är komplexa. Ja, mm. alltså både kvinnor och män. Ja, om man behöver en liten påminnelse om vad vi pratar om, om man tänker så här, men det där känner inte jag igen, för så kan man ju tänka. Det där känner inte jag igen från min egen verklighet. Mm. Så, är, så är det inte längre. Så kan jag bara påminna till exempel om bästa. Om du snabbt drar den historien, Katarina. Men Biesta var en tjej som blev utsatt för ett sexuellt övergrepp på en mm. skoltoalett av en kille som var väldigt populär, som var väldigt yes. eh, omtyckt och som folk hade väldigt, väldigt svårt att tro att han skulle kunna göra något sånt här. Mm. Vilket gjorde att det svängde över till att det istället blev en fruktansvärd ryktespredning mot henne. Och det man ska komma ihåg som också hände i Biesta, det var att vuxenvärlden hetsade på det här väldigt mycket. Mm. Många av dem som skrev de vidrigaste sakerna om henne på nätet, mm. det var vuxna. Det var föräldrar mm. som i det här, att inte kunna förstå att en våldtäktsman kan också se ut som en liksom helt vanlig kille på en skola mm. som är snäll på andra sätt. Så först utsätts hon för ett övergrepp och sen så utsätts hon för smutskastningen. Ja. Det finns ett fall i USA som var bland det vidrigaste jag har läst om också. Du vet säkert vad jag tänker på, den står också i din... Stubenville. Ja, precis. Med ja, en tjej som, när hon hade däckat så var det killar som utsatte henne för sexuella övergrepp och mm. tog bilder på alltihopa och började publicera det här på mm. Instagram. Och det som också är så intressant i det fallet, det är ju alla de som sprider, mm. som bara går i men någon så här, så här, het så här hett så bara, den är, så här ska han hora behandlas. Och titta på den här, mm. och vuxna personer, politiker som går ut och säger så här, Fast beter man sig så där och blir så där full på en fest så får man minst han skylla sig själv. Mm. För att det återigen, det var väldigt etablerade killar. Det var, det var killar mm. som man satsade på, som hade sportstipendier och så där. En, en, ett case som du tar upp i boken som gav mig dåligt samvete. Monica Lewinsky. Ja, har du också Monica dragit skämt om henne? Lewinsky. Precis som ja. jag. Mm. Varför man gjorde, gjorde jag det? Det? Mm. det var ju han som var gift. Det var ju presidenten som var gift. Hon var fri. Ja. Så det, Jag lärde mig och påmindes än en gång om att vara väldigt försiktig när man uttalar sig. Mm. Nu vill jag ändå fråga dig, så här, vad är lösningen på det här? Jag tycker att det viktigaste är att man liksom lägger fokus på förövarna. Och I de flesta av de här fallen så är det männen, eller unga män, pojkar. Och Det är superviktigt att Först och främst föräldrar, såklart. pratar om sex med sina barn. Även om det känns lite jobbigt är det superviktigt att prata om samtycke. Sen så är det också jätte, jätteviktigt alltså att när de här killarna, pojkarna växer upp och liksom skapar sina killgäng, sina kompisar, att det finns... Alltså att det finns en eller flera killar som sätter stopp för den här machoattityden som tillåter det här att hända. Den skapas ju i liksom separatistiska rum, som typ så här omklädningsrum. Och, ja, ja, men där killar man måste är... våga säga ifrån, Precis. Alltså, inte bara låta det glida undan för att man inte orkar ta debatten. Ja, och killarna lyssnar ju på sina kompisar och ja. kanske inte dig, Katarina? Hoppas att Nej, vill de lyssnar lite på er. Vill man läsa mer om det här så kan man läsa Flickan och skammen som är en bok om samhällets syn på slampor. Tack snälla för att ni kom hit! På Tack. Det.